Det blev ett väldigt kort Tour de Ski här för dig. Ja, det kan man säga. Det var planen, men inte riktigt så här kort. Nej, 2 minuter och 54 sekunder. Det, vad säger du om det här? Nej, det, jag blev förvånad. Tyckte det kändes bra när jag åkte. Och jag var som rätt pigg på andra varvet och tyckte jag tryckte på, men det, nej, det gick inte fort. Så är det efterhand, känns det bara bortkastat att du åkte hit, eller vad känner man för känsla? Lite dum fråga tycker jag. Ja. Det är klart att jag gör det. Men det vet man inte innan, så det går inte att göra något åt. Men nej, ska jag hem och tävla Östersund nästa helg, så hoppas jag det blir bra. Får jag fråga, du har aldrig övervägt att vara med i den andra sprinten i Oberstdorf? Nej. Det, från början var tanken, det var ju rätt många tävlingar emellan. Och då tyckte jag att det blev länge borta för väldigt lite tävling, och det vart det nu om, men ja, får komma hem bara. Så nästa blir Planica helgen efter touren, eller? Ja, nästa världscup blir där. Bra, lycka till det.